Tja på er. Hörrni, jag tänkte först inte ta och spela in den här videon, men sen så slog det mig att det här är ju faktiskt någonting jag äter på mina vardagar. Och det går väldigt snabbt dessutom att göra. Så här är en schysst och enkel vardagspasta. Det här receptet kan se ihop på mindre än 15 minuter men levererar samtidigt en chefsmäll av smak. Och det här är en vardagspasta som är perfekt för dig som är i farten och behöver någonting omfamnande. Och den här rätten är en så härlig god rätt som jag vet att ni där hemma också kommer att tycka om. Och den här pastarätten hämtar smaker från Capris. Färsk tomat, vitlök, härligt heta chiliflakes, parmesanost, tomatpuré, persilja och såklart spaghetti. Så håll i hatten för nu kommer det gå undan. Vi kommer att börja med att sätta på den här spisplattan på medium hög värme. Till denna kommer vi gå i med lite klassisk hällig olivolja. Väldigt god sådan. Får gå i rätt så rikligt med sådana här rackare. Det ska vara liksom det. Det kommer vara typ såsen till den här pastarätten. Så olivolja går i här nu. Chukalak. En liten skivett i linjen där. Det ska bara få liksom bli varmt. Sen ska vi då hacka ner en härlig vitlöksklyfta också. Eller rätt så mycket här. Typ två vitlöksklyftor. Det där kallas i och för sig King Sol. Heter den här typen av vitlöken. Den kommer bara skiva ner i lite mindre bitar. Och bara egentligen fräsa ut. I första man gör helt enkelt. Och det fiffiga med detta är också att det går ju som sagt snabbt att göra. Kolla, hackar det klart. I direkt i den här härliga stekpannan här nu. Så får det bara gotta till sig där lite ett tag. Och innan vi hackar ner nästa grej. Nu tappar jag där också. Ja, det är jag som ska äta så den får åka i där också. Innan vi hackar ner tomaten så kommer jag hacka ner persiljan först. Annars kommer den här skärbrädan bli så här liksom. Ni vet, vattnig och konstig. Och det vill man inte ha att sin persilja ska vara så. Vi hackar ner persiljan också så kommer det vara örten. Du kan absolut också byta ut den här örten till men basilika eller oregano eller nej, inte mynta kanske. Men ja, dragon funkar den delen också. Så hur som helst. Hackad klart enkelt, eller hur? Tomaten då. Nu ska jag se en liten härlig liten grej hur man gör med tomaten. Man skivar den i mitten. Jag vill ha själv liksom små bitar av den bara. Och sen gör man precis som man gör när man skivar lök eller hackar lök. Det vill säga att man går längs med. Man skär nästan hela vägen ner. Så man kör liksom så här. Små härliga snitt in på tomaten. Så här. Och sen så gör man ytterligare ett snitt in här. Vill man kan man göra ett till. Om man känner för det. Nu är den här rätt så gammal tomat så den är rätt så, ja, den behöver en vask helt enkelt. Och sen så skivar man bara upp den här rackan och nu kommer det liksom bli vatten här. Och det är okej, vätska ut sig väldigt mycket kommer ju tomaten göra. Men det är det man vill åt nu för detta kan liksom vara såsen. Och den här lilla biten här, roten, kastar inte bort. Den går att äta. Det är man något kockigt kockar har fått för sig att man inte ska äta så ha kvar den snälla ni. Så gör samma sak med den andra. Och sen ser ni att ni har fått ut fina härliga tomattärningar i princip av den här rackan. Och det kommer att räcka med en tomat känner jag nu så den här kan faktiskt få läggas åt sidan så länge. Så, nu har vi egentligen grunden här isatt och klart. Så nu ska vi bara ta och kasta omkring det här lite grann. Oh Jesus McDonalds. Oj, nej men gud, nu skvätter jag för mycket olja på den här. Det ska man inte göra. Oops, oiske poiske som man säger. Se till så att den inte är för varmda heller. Sådär någonting då. Ja, det ska nu funka. Okej. Okay. Så där då. Och vill man nu i här också kan man smaksätta med olika kryddor man har hemma eller liknande. Jag tänker mig faktiskt att på lite chiliflex kan jag faktiskt kasta i här bara lite för att jag tycker det blir gott till. Det är inget måste. Jag tycker det är hetta. Ja, men det ger rätt så mycket till en trevlig liten rätt. Och här kan man också tycka att det är bra att gå in med svartpeppan. För svartpeppan kommer inte brännas utan den kommer mer så här smaksätta oljan här nu också. För det är liksom oljan som kommer vara såsen. Så, vi går in med rätt så riktigt med pippor här ju också. Bara för att så introducera lite pepprighet men också gå hand i hand med den här chilin. Så nu, redan här nu, så doftar det otroligt mycket av den här härliga oljan. För oljan tar ju som sagt smak av vitlöken, chiliflakes och nu peppan. Så nu oljan står liksom på medelvärme ungefär nu. Och nu vid det här laget när man ser att vitlöken gått och blivit lite så här gyllen, eller inte gyllen, men när man ser att den har blivit lite tillagad. Då går man in med resterande grejer, vilket är tomaten som får jag åka i här nu. Kan man akta sig för det kan skvätta om man har för hög värme så pass på här nu liksom. Ha ett litet öga på det här. I med den där. Sen så ska jag dessutom gå in med en liten härlig rätt här. Det här, damer och herrar, det är kapris. Och kapris är en sån här saltig, härlig inlagd bär. Är det egentligen en kaprisbär kan man kalla det för. Kapris. Även en knopp av en blomma. Så det får också åka i. Saltigt och gott. Passar perfekt i pastarätt och liknande. Och sen ska detta bara egentligen få koka ihop lite grann så här. Till en härlig liten chitaflajs. Och medan den nu kokar i alla fall så går vi i med pasta här nu. Jag har valt med klassisk hällig spaghetti som sagt åker i kastrullen här bakom mig. Broom.
En skvätt salt också får absolut åka i. Den ska inte bara egentligen få koka ner. Får koka till en fin liten pasta. Och man kan absolut ha en sån penne. Man kan köra farfalle. Man kan köra bucatini eller liknande. Du vet, go wild and crazy. Liksom. Uff, det doftar gott här nu. Ni ska få se. Kolla in den här rackaren alltså. Det här vet man bara om det är hur gott som helst. Och här, det vi gör nu är liksom egentligen tomatsås, en väldigt snabb variant. För eftersom vi använder så färska tomater så betyder det att det kommer att gå väldigt snabbt. Oljan tar ju smak av också tomaterna just nu. Så här är, finns nu väldigt mycket smak. Och det är det som är det sköna med det här, så här vanliga vardagsrätter till vad som är pasta eller risrätter eller liknande. Det är att det ska gå liksom, det ska gå snabbt. Jag tycker det är skönare när det, varför det doftar gott. Jag tycker det är skönare när liksom saker och ting, ja men det är inte så komplicerat liksom. När det är enkelt att göra, när det kastar ihop det lite så här. Ta lite grann det man har i kylen. Nu hade jag tomat, nu hade jag vitlök, nu hade jag lite kaprisbär hemma. Det är klart att jag gör en god liten pasta av detta här. Det är kul att ni får hänga med på det också, tänker jag mig i alla fall. Hur som helst, den här rackan, den börjar snart bli klar. Man kan om man vill ta och smaka av den lite grann. Och här är ju tanken också, den ska ju smaka mycket. Så en liten smakprov bara. Det här är jättevarmt nu också, så pass på, blås ordentligt. Ja men det är så lent, det är så fint. Ja, det här är väldigt, väldigt trevligt tycker jag. Kan gå in med lite sälta till faktiskt. Kom ihåg det, vi har kaprisbär som är salta. Vi kommer även ha i parmesan som är salt. Så att maxa inte allt för mycket salt bara i helt enkelt. Vill man här nu också, vill man fördjupa lite grann så kan man faktiskt ta i lite ja, med tomatpuré eller liknande. Vet du vad, vi tar och gör det faktiskt. Ja, varför inte? Jag kan tycka det är rätt så trevligt. En liten skvätt tomatpuré får jag åka i. För hej, varför inte? Det blir ju faktiskt lite djupare smak också och komplexitet. Så har man det hemma så langa i det. Svetta sen bara av tomatpurén några minuter i stekpannan. Och sen går vi i med lite pastavatten och kokar ihop den här räkan till en härlig fin sås. Sila sen av pastan och dumpa i den i såsen. Kasta omkring och rör om så här lite grann tills varje spaghetti blir omfamnad av den här härligt smakrika såsen. Avsluta sen bara genom att gå i med den hackade persiljan och såklart rejält med parmesanost. Smaka av och ge den sista slungen och sen så serverar vi den här rackans goda tomatvardagspastan. Alltså det här är en riktig höjdare måste jag ändå säga. Den är fruktansvärt trevlig och god. Så är lätt att göra dessutom också. Receptet kommer du hitta i beskrivningen såklart. Och har ni där hemma några schyssta vardagsrätter eller pastarätter som ni brukar göra så skriv en liten kommentar där nere. Det var allt för mig. Vi ses. Ciao!